Egentligen kan man säga att de är typ varandras motsatser. Så om jag förklarar det ena så kommer ni automatiskt förstå det andra. Lyssna på det här. Cis är latin och betyder på samma sida. Trans är också latin men betyder bortom eller överskridande. Inget av begreppen säger någonting om en persons sexuella läggning utan enbart om identitet eller kön. Begreppet kön kan man dela in i fyra olika aspekter. Det finns biologiskt, juridiskt, socialt och psykologiskt. När en bebis föds så kollar man till det biologiska könet. Sedan får barnet sitt personnummer, alltså det juridiska. Vi kan säga att den här bebisen fick ett kvinnligt personnummer. Om hon är cis så stämmer de sociala föreställningarna om vad det innebär att vara just tjej hyfsat överens med hennes egen bild av sig själv. Och dessutom då att hon också känner sig som en tjej. Alltså här inne, det psykologiska. En transperson däremot känner att det biologiska, juridiska, sociala eller psykologiska könet då inte stämmer överens med det man tilldelades när man föddes. Oavsett om du som tittar är cis eller trans, eller försöker hitta dig själv, kom ihåg att det inte finns några mallar för vad en människa ska vara, se ut eller tycka eller känna. Det är du som är expert i ditt eget liv och det är bara du som vet vad det innebär att vara du.